Det kommer ju må så. Nej, det växer inte. Det är växthuset. Och då kommer ni att kunna lyssna på samma sätt. Det är naturligt när man tittar på med. Ja, det är det. Och då kan man ju lika gärna, man har massa for, det är formerna som är svåra. Ja, det är det. Ja. Då man kan man ha papper på golvet och det man har att titta lite grann innan så här. Och det är viktigt att du är med på melodin också. Okej. Ni kan fronta hela låten här. Och stå liksom och leda den hela här. Ni matar på det där. Andra varvet så kommer flöjterna in med det där eko. Och 4B så spelar alla melodier. Och det där breaket va? Ja. Perfekt. Vi kör på det. Vi kör på det. Alla redo? Starta med melodin. Ja, herregud. Vi börjar själva.